Hej och välkomna till kanalen. Idag är det fredagen den 20 maj. Klockan är 09.45, alltså om 10.45. Det är 32 dagar kvar till sommarsolståndet. Vädret är inte sådär jättekul. Man lovar mest regn idag. Så jag vet inte riktigt vad jag ska göra. Min plan för dagen sprack. Hade faktiskt tänkt att ta en promenad till Sturehof slott och fika. Så man får röra lite på benen. Vad hände sen sist? Inte så jättemycket. Jag har varit ute och åkt lite hoj. Det är väl det som jag har gjort. Städ och tvättdag igår. Och så var jag till torpet Lugnet igår. På en arbetsdag för föreningens medlemmar. Och det var och borsta, skrapa och måla. Så jag har träningsverk i hela jävla kroppen faktiskt. Man sparkar väl igång muskler som inte har varit aktiva de senaste 3-4 åren. Känns det som idag. Men det var behövligt. Vi målar ju då med, tyvärr med, eller det är väl lika bra det, med vattenlöslig färg. Så den är ju vattenlöslig så länge den är fuktig och inte har torkat helt, då är den inte vattenlöslig. Men problemet är att det började ju faktiskt regna igår kväll redan. Det började stänka lite när jag gick hem och sen såg jag lite senare att det regnade rätt ordentligt. Så jag hoppas nu att den här torkar. Han torkade ordentligt innan det regnade. Och att det regnade rakt så här, för då är det inte så stor risk att det regnar på väggarna. Men det vart, ja, som sagt var, det var en del muskler som fick röra på sig eller användas. Känns det så. Det har varit lite korv, grillad korv eller korvgrillning och lite öl då, alkoholfri öl för min del. Men jag var väl där till, kom jag dit strax före 6 och sen gick jag väl hem där vid 8:30 tiden tror jag det var. Då kände jag direkt för den här gamla gubben. Vad som händer idag vet jag ju nu inte eftersom min plan sprack. Jag tror jag åker in till stan, men sen har jag ju glömt att kolla batteristatusen på EOS-R-en. Så det är möjligt att det inte blir så jävla mycket vloggande idag. Men jag tror jag ska ta och släpa mig in till stan. Där kan man ju hålla sig i skydd från regnet i varje fall. Enklare än om man ger sig ut på lång promenad här ute. Åka hoj är inte ens att tala om. Men vi syns då antagligen inne i staden. Ja, klöv av i Sankt Eriksplan, eller jag tog tricken till Förstol, klöv av i Sankt Eriksplan. Jag är 400 över hit. Jag tänkte att jag skulle gå till Nero och ta en kaffe och eventuellt en macka. Skitpissigt om batteritid, så att jag får se hur mycket filmer det blir här inne i stan. Då var det ett streck kvar. Men, det räcker väl en stund. Snart framme vid Nero här. Bara över Torstorn. Jag gillar ju fortfarande arkitekturen, men nog lite felbygg här. Så att nu ska vi gå över den här gatan när det blir grönt nästa gång. Och fika på Nero. Skål. Det blev en fylld croissant med ägg och morot i. Det är så jävla fint. Vad heter det här mycket bra. Det går finkare. Jag ser det på en annan.
Det kom med fel kvar som man får. Nu har jag koncentrerat mig på de här. Ja, på Röda Bergsgatan tänkte jag skulle smita genom Röda Bergen ner till Vanadis plan och kanske över till Odengatan. Jag fan inte riktigt vad jag ska hitta på idag. Det är 10 grader kallare än igår, så det är inte alls lika skönt. Det är småstängt förut. Men en positiv sak är att tornkäglarna dök upp i Hallunda i tisdags. Så det är ju ett tecken på att vi börjar närma oss sommaren. Den jävla frontlinsen börjar bli skitig också. Så att... Fortsätter väl på min vandring i Vasastan. Just nu i Röda bergen. Och jag är snart framme i Vanadisplan, har jag för mig den heter. Och vädret är väl sådär. Springer väl inte så jävla ofta i de här områdena, kan jag inte påstå. Jävla stan är nedlusad med bilar också. Dags att ändra på det, tror jag. Så här verkar det jävligt långt och skönt. Det är nog fan inte helt fel att bo kanske. Jag såg att jackpotten var på 1,1 miljoner. Djur och jackpot, så jag funderar på om man ska slänga in en sudd. Kan det vara värt, kanske. Sen är det då frågan om vad fan gör man med 1,1 miljard om man skulle vinna det. Ja. Man ska få se ett nytt boende åtminstone. Kanske någon schysst bil. Sen vet jag fan. Antagligen mer problem än nöje. Skulle inte förvåna mig. Men framtiden får utvisa. Ja, har vi Vanadisplan. Fan. Exponeringen var lite hög. Så jag ska fortsätta i den riktningen. Så får vi se var vi hamnar. Ja, vi går in på Västmannagatan så att jag... Tala om, följer den in mot citykärnan. Jag får med den gå för korsa Odengatan om jag inte kommer fel. Kommer ihåg fel. Jag har inte så där jävla bra koll på alla gator här inne i Vasastan. Så man inte springer runt så mycket här inne. Det kan ju vara kul att gå på gator som man inte brukar springa på. Men fan, det renoveras överallt. Bilar överallt. Verkar ändå vara ganska lugnt här, så att det är nog inte helt fel. Gata att bo på heller. Men det kostar nog säkert en slant att köpa en kvart här. Jag är rätt säker på. Passerar orden på Upplandsgatan. Det var länge sedan jag gick här. Det blir inte så ofta man springer på den här gatan när Sjöners stängde sin butik som ligger bara 100 meter framme. Om jag kommer ihåg rätt. Men jag funderar fan på att röra mig mot centralen och åka hem. Så jävla kul är det inte att springa runt på stan i det här vädret. Fan, batteriet håller än. Jag drar mig nog ner mot centralen. Jag ser mycket att filma på vägen dit. Lite kan det nog bli.
börjar det småstänka igen. Men, om inte annat syns vi hemma nästa gång. Ja, vi hittar väl ett konditori här. Som jag nog aldrig fikat på förut, tror jag. Så jag ska nog fan smita in och ta en kaffe innan jag slänger mig ner till centralen. Så får vi se. Nybergs. Ja, jag tror aldrig jag var det här förut. Men vi går väl in och tittar. Jag har nog faktiskt fika här en gång för 100 år sedan. Vi pratade nog 90-tal eller möjligen slutet på 80-tal. Jag känner igen det här igen. Och faktiskt ett vinröd som jag inte har ätit på sedan flera år. Mamma i alla fall. Det verkar som en av hon åker i en platta som hon har sett igång. Han slipper ju slå av musiken här inne i alla fall. Men jag ska trycka in det här. Det känns så snart. Ja, slank ju ner. Nu ska jag ta och pölla mig ner till centralen och åka hem till när jag ska bo till sluss. Jag får se. Nu käkar jag vinerbröd så bör man ju förbränna det. Men jag får se hur jag gör. Ja, det får bli en promenad. Ja, här låg Sjöners en gång till. Jag har kört lite gluggar, en 2-3 stycken bladare, eller laserblåsgluggar. Vad fan, en bra butik. Det var väl en av de bättre fotobutikerna i den här stan. Lite synd att de försvinner. Fan, just det vart. Någonstans här låg det faktiskt ett galleri som hade rätt bra utställningar. Jag kommer inte riktigt ihåg vilken jävla dörr det var. Eller om det var här längre ner. Men jag har sett en hel del bra utställningar. Jag för mig det var bildbyrå som hade det. Det kan ha varit här nere någonstans också. Men där gick jag med. Jag tror jag såg alla deras utställningar. Faktiskt Christer Strömholm bland annat. Det var de mer kända fotografer som ställde ut där. Men det är länge sedan jag försvann. Nu pratar vi ju slutet på 80, början på 90. Det var på analogtiden. Så att det är lite synd, det är så dåligt med gallerier. Det var en period, det fanns rätt mycket fotogallerier här i stan. Det var det här, sen hade vi Gauss, Kontrast, eller vad säger jag. Fan heter det in i gamla stan, jag tappade namnet på det. Och sen fanns det på Hornsgatan. Kameropskuda var det jag var ute efter. Där har jag också sett många bra utställningar. Plus att de hade rätt mycket tidningar och böcker. Ja, det blir nog sikte på centralen tror jag, för jag gitter inte ta någon lång promenad. Bentley Cab. Inte helt fel, kanske. Kan ju vara trevligt att åka omkring en sån när man slipper betala försäkring och sånt på bilen. Annars är det nog bra. Men jag tror att nu börjar batteriet blinka för slut, så att jag packar ner den här och åker hem. Ja, då är man hemma råthålet igen. Jag ska väl inte säga så mycket mer än att jag avslutar bloggen här. Batteriet tog ju slut där inne på Upplandsgatan i ESR:en, så och jag har inte så mycket mer att tillägga. Mer än att jag ska sätta mig och redigera den här ganska omgående.
Och sen ska jag försöka lista ut varför min säkerhetskopiering har slutat funka. gillar jag ju inte riktigt. Men det kanske går att lösa på något sätt. Så får vi se hur det går med det. Men till nästa gång får ni ha det bra. Adjö!